Minst två personer har dött efter ett jordskalv på den italienska ön Ischia utanför Neapel. De här bilderna fick vi alldeles nyss där brandmän under natten lyckats rädda ett barn ur ett raserat hus. På brandmännens Twitterkonto beskrivs räddningen som ett mirakel. Skalvet som uppmättes till 4,3 på Richterskalan inträffade igår kväll och ett stort räddningspådrag fanns redan på ön för att bekämpa besvärliga skogsbränder.